Kalle klockar in på nästan 15 minuter idag och står för ett stabilt backspel. Vad tycker du själv? Nej, det känns bra och tycker jag växer mer och mer in i rollen här i laget. Och idag fick jag spela med Ben. Nisse skadad tyvärr. Ben är jätteduktig, han hjälper mig mycket där ute, så det blir ganska enkelt att spela. Vad är det som gör Ben så lätt att spela med? Nej, men han har ju rutin och han snackar mycket på isen och jag tycker vi har hittat en bra kemi på träningarna där vi liksom snackar mycket och hittar lösningar. Vi ungefär vet vad vi har varandra. När man är ung så handlar det mycket om att ta chansen när man får det. Jag tror du också har varit inne på det och det har du verkligen visat att du gör här nu. Ja, jo, men det har flyttat på ända sedan början här och jag försöker bara ta varje dag som den kommer och kriga liksom, och för det är här jag vill spela. Och ju mer jag ökar chanserna desto närmare är jag ju. Så. Hur svår var bortamatchen idag? Det börjar lite skakigt tycker jag. Men sen tycker jag vi växer in i matchen och gör det bra. Prioritera defensiven? Ja, vi har ju förlorat många matcher nu så att, kul att göra mycket mål också så vi kommer in i det. Ja, och du avlossar ett par skott också. Ja, bra skott vet jag inte om det, men jag ska bara lära mig sikta oss. Ja, du träffar i mål i alla fall, men det är väl ingen trafik snarare? Nej, jag vet inte. Jag kanske skulle kollat upp lite mer där och kunde hittat någon passning. Men, nej, men jag får in den på mål i alla fall. Skön start när ni är ute på en liten roadtrip här också. Ja, verkligen. Skönt att vinna nu igen när vi har förlorat några matcher. Och ska försöka ta Färjestad här nu också så vi får 6 poäng med oss hem. Och sen är det derby på måndag, men det tar vi då. Ja, det gör vi.